idag kontrollerat biljettkontrollanterna, det vill säga varnat folk för vad, när de dyker upp, och även delat ut information om vad kontrollanterna har för rättigheter, att de inte har rätt att hålla i folk. Det här kommer vi fortsätta göra. Se till att de blir upptagna, se till att folk klarar sig undan. Eftersom att vi vill inte ha en kollektivtrafik med avgifter, kontrollanter och klämspärrar. Vi vill ha en fri kollektivtrafik, skattefinansierad, som alla är välkomna. Så häng med nästa gång.